Matchdags igen. Denna gång ställs Bayern Bombskvad mot Rädda Barnen från Malmö. Statistiskt sett har gröthalsarna svårt på vår arena, men statistik är som en bikini. Det visar enbart de oviktiga sakerna. Vi får se hur det går. Meds upp mot säsongaren som kör gatlopp. Han är in i andra zonen nu, Gustav! Och löper förbi! Åh, oh, vad snyggt! Förbi Torre också! In i mål! Får vi en glad mamma på det? Det får vi. Jätteglad, det ska hon vara såklart. Gustav går järnet in, försöker rulla bort från Hero. Det gör han bra, inga problem med Ymer. Och sen ren kraft och fart förbi Torro. Nej, jag är lite småimponerad Gustav så här långt. Käften jävla gniffare, hem till Åkersberga med dig. Ed Sheeran slår inlägg och den bjuder vi på. Sån är vi, sköna Bajen. Sheeran med nytt inlägg och flipper SM igång. Genens gen mot Abdul, men avslutet är huvudlöst. Palle Palmyra snappar åt sig kulan och tittar på Jehovas. Han går på vatten, flyger fram, öppnar pärleporten och hittar sex man i som rakar in. Alle alle skåningar har mundiare, här kommer bögiga Bajen. Danskarna ställer om på kontring, men osten visar att släkten är värst. Jehovas promenerar förbi försvaret och friställer pallokula som gör sig svår att gilla. Stackaren. Ed Sheeran med instick, men osten har dragit ladd till frukost idag. Matchen slut. Bögbajen 2, Manlöv 1. Osten, osten, ge oss en sång. Sug slak.